Så, jag tänkte visa hemgångspackningen lite snabbt nu. Det här är en ryggsäck så att man kan bära den. Det här är en billig ryggsäck helt enkelt. För att jag räknar med att den här kommer förmodligen ligga i bilen och kanske aldrig användas. Men till att börja med 2 liter vatten. För den här är dimensionerad för 1 till 2 personer och gå upp till 10 mil. Och 2 vuxna och 2 små barn upp till max 50 kilometer. Så om man nu är 4 personer eller 2 personer så är det lättare att fördela ut 4 flaskor vatten än att ha bara en stor flaska eller 2 flaskor. Så här på utsidan så har jag redan en till liten ryggsäck. Och det här är en sån här pytteliten som man viker upp. För är man 2 till exempel, då kan man ju fördela vikten på 2 personer. Och då går det ju lite fortare. Och i den här så kan man ju lägga lite mat och vatten eller vad man nu vill fördela vikten med. Här är ett litet ytterfack med lite små saker bara. Och där har jag lagt i en påse. En genomskinlig påse så att det är lätt att se vad man har i för någonting. Och det här är inte i den ordningen som saker och ting är viktigt, utan det är i den ordningen som jag plockar fram grejerna. Men en enkel pannlampa med rött och vitt ljus. Kontanter. Det är bra. Batterier till ficklampan och till en liten annan grej sen. Sen ett par stycken laddbara lampor med rött och vitt ljus. 2 stycken sådana laddade och laddkabel. De går att ladda i bilen. Stormtändstickor i ett vattentätt fodral. Eldstål. En tändare som jag har satt fast den här gaskläppen med en påsförslutare. Och en universalnyckel så att man kan öppna vattenutkast och liknande. Och här en liten monokikare så att man kan titta på, läsa på skyltar till exempel på avstånd, läsa av terrängen så att man inte behöver gå fram i onödan till exempel. En väldigt enkel, lätt kikare som inte väger någonting. Sen vidare så har vi ett ytterfack, toapapper. Och har man barn och fru och sånt med sig, ja, då vill man ha lite bekvämt. Så ett par vikmuggar och ett par sporkar så att det är enklare att äta. Ett första förband. Och det är så här att om man nu ska gå hemåt, då är det viktigt att ta hand om sina fötter. För att det är det som kommer att vara prioritet. Så därför så finns här tejp för fötterna och servetter för att desinficera. Det finns också alkogel. Och den här alkogelen, den brinner även.
Och vad finns det mer? Det finns skavsårsplåster. Ett förstoringsglas så man kan se stickor och annat på kroppen. Men framförallt man kan göra upp eld med den också. Och sen det vanliga, lite plåster och sen så finns det också smärtstillande Ipren här. Men det här är absolut inget våldsamt trauma-kit. Utan det är för stora skador. Utan det här är egentligen bara för att kunna ta hand om fötterna. För att fokus är att gå hemåt. Ibland så har jag ju också en sjukvårdsväska i bilen för svårare skador. Som nu till exempel ligger här. Den tar jag och visar en annan dag. Här är en vevradio av enklare modell. Som har ficklampa och radio så att man kan lyssna på P4 till exempel. För det är svårt att förutsäga orsaken till varför man behöver stanna och lämna bilen och gå hemåt. Men det kan ju vara bra att ha en radio för att kunna lyssna på nyheter och liknande. Men med den här så kan jag också ladda upp min mobiltelefon om det skulle behövas. Jag har också ett vattenreningsfilter som passar på de här petflaskorna. Så man kan skopa upp, när man har druckit upp vattnet så kan man ju fylla upp 2 vattenflaskor med vatten ifrån en bäck eller sjö eller liknande. Och så kan man filtrera det ner i en annan tom flaska till exempel. Eller dricka det direkt. Det finns också med en klämpåse och i klämpåsen så ligger det en tub. Ett sugrör helt enkelt så man kan suga upp vatten då. Och när man ska gå hem då är det viktigt att man hittar. Därför så en syftkompass. Så att man kan ta ett bäring. Och sen är det här kartor över hela det området som jag normalt sett vistas och lite till. Så att här finns det vandringsleder, stigar och allting. Så att det här är ett bra komplement till en vanlig vägkarta. Inte för att köra bil, men när man ska gå. Nu är vi i december, det är plus 4 grader, så det är ganska milt för årstiden. Men här finns det underställ, byxa och tröja. Varför bara ett underställ då om man är kanske upp till 4 personer? Jo, därför att när man går själv så är det mycket svårare att hålla temperaturen nattetid. Så då vill man kunna pälsa på sig, därför att om man försöker vila så är det väldigt svårt att ha. Har man en eld igång så kan man inte vila och ha eldvakt samtidigt. Så är man 2 däremot, då är det lättare att hålla elden vid liv och man kan turas om. Och då, självklart så vill man ju ha varma kläder också. Men jag brukar ha ordentliga kläder och bra skor på mig. Och är det så att man inte har ordentliga kläder och bra skor på sig, ja, då behöver man komplettera med det i bilen. Men allt kan inte få plats i ryggsäcken. Däremot
så finns det 4 stycken såna här multiscarf i flis. Det är en sån här tub som man drar över huvudet helt enkelt, så man kan ha det som en halsduk eller man kan ha det som en mössa. Man kan dra upp det över ansiktet. Och det här är bra om man behöver sova ute eller om det är kallt ute helt enkelt, och ha någonting på huvudet som ett komplement. Så kommer vi ner till lite mat här. 4 stycken frystorkade måltider. 8 stycken portioner chokladdryck och 8 portioner kaffe. 8 stycken såna här måltidskakor man kan äta på vägen. För att jag tror inte, om det är så att om man ska bege sig hemåt och gå hem, då vill man inte stanna till och laga mat i onödan, utan man vill kunna äta medan man går, så länge man orkar gå. Men om man behöver stanna på natten, då har man ju tid kanske att laga lite mer mat. Därför så är det 4 frystorkade rätter, och resten kommer att vara, det är sånt som man kan äta på vägen i princip. Sen är det sån här nödproviant. Varje sån här förpackning innehåller 9 stycken individuellt förseglade plastförpackade nödproviant, alltså en slags kaka. Och den här innehåller 2300 kilokalorier, en sån här låda. Så det är 2 stycken sådana. Och det här kan man klara sig på ganska länge. Här är 2 par arbetshandskar för vinterbruk från Biltema, enkla. Och sen är det 4 par strumpor. Det är 2 par innerstrumpor, 2 par ytterstrumpor. Det är alltså vintersocker. Men man kan ju ha dem på... Men det är socker för antingen för 4 personer eller för 2 personer om man vill ha dubbla lager. Om det är på vintern till exempel. Som sagt, när man går, då vill man vill ta hand om sina fötter. För att får man skavsår, då blir det betydligt tyngre att gå. Det blir jobbigare och gör ont helt enkelt. Och är det så att man behöver stanna, då kan man ju behöva ha lite verktyg. Och eftersom det här är då för 2 vuxna, så finns här 2 stycken moraknivar. Är man 2 som kan jobba samtidigt, så går det ju dubbelt så fort. Och behöver man skydd mot regn och vind, så finns här byggplast. Och det här är 2,7 meter brett och 3 meter långt. Så det här är en rejäl bit. Och den här är transparent, så är det så att man skulle få hål på en ruta på bilen, så går det att skära ut det här och tejpa fast det på rutan och laga hålet. För här finns det också en vävtejp. Och så finns det i ryggsäcken också en liten sovsäck. Och den här har komforttemperatur 7 grader och extrem låg 2 grader. Den här är väldigt tunn. Jag tror att jag skulle frysa i den här om jag försökte sova i den här nu. Om det är ner till 7 eller 2 grader. Den känns väldigt tunn. Men fördelen med det här, det är ett sovtäcke. Så man kan öppna den och så blir det som en stor filt. Så man kan ha den i bilen om det är kallt. Om man behöver stanna kvar i bilen. Om man är flera stycken. Är man själv så använder man den som en sovsäck. Och är man flera stycken så kan man dela på den och ha den som ett täcke i tankarna. Men det är någonting som isolerar i alla fall.
Som ett komplement till det så finns det 4 stycken sådana här det är som sådana här foliefiltar, men det är som en säck som man kan krypa in i. Så om man är själv så kan man hoppa ner i sovsäcken och dra på sig 1 eller 2 sådana över. Man kan göra om en sån här till ett liggunderlag genom att fylla den med löv eller kvistar, granris, tidningspapper, vad man hittar för någonting. Så de här är som ett komplement. Och här finns också 2 stycken sådana här rescue blankets. Så såna här som man kan ha som komplement till vindskyddet. När man gör ett vindskydd med den här plasten till exempel, så kan man sätta det på insidan om man har en brasa. Så reflekterar det värme ner mot där man ligger på ett effektivt sätt. Och här är 16 meter lina. Och det räcker för att slå upp ett vindskydd. Och det sista i ryggsäcken, det är för att laga mat. Och det är ett litet kokkärl. Med lock, gas och en liten brännare. Och det här är för att man ska kunna koka vatten och laga den här maten. Och är det så att gasen skulle ta slut, ja, då går det att använda det här direkt över öppen eld. Det är titan. Det är det som finns i den här ryggsäcken. Jag kan säga det att när jag pratade med en god vän igår angående innehållet i den här ryggsäcken, så kändes det som att det här är någonting man skulle behöva pröva innan man kan lita på det till 100%. Så att nu är det dags att testa det här. Vi syns. Hej!